Välkommen till ännu en ny video på Unives YouTube-kanal. I den här videon så kommer jag förklara lite hur man är en mäklare. Vi har precis lanserat vår egna fastighetsbyrå som heter Jönsson Fastighetsbyrå. Och i den här videon så kommer jag visa hur jobbet fungerar, lite hur det ser ut, hur man bygger hus och hur man möblerar sina hus helt enkelt. Men jag tycker vi kör igång direkt. Så mäklarjobbet, de har en helt egen lokal. Och fungerar lite på det här sättet att man går fram och säger att man vill köpa ett hus helt enkelt. Kommer du få prata med en av de som arbetar här och sedan så kommer du få skriva på ett avtal. Antingen så kommer de ta dig till en plats där ett hus redan finns. Eller så kommer de bygga ett hus på din begäran. Till exempel så kommer de visa dig en byggnad som ser ut så här. Och då är det inte alltid själva byggnaden som är själva huset. Men det är eftersom att man designar huset helt själv. Så jag ska visa er ett färdigt projekt. Hur det kan se ut när det väl är klart. Innan vi kör igång hur man faktiskt kommer dit. Så då kommer man få en egen knapp. Och så går du in i ditt hus. Och här är då min karaktärs Ann-Katrins lilla hus. Och då har jag ett litet rum med säng, garderob och lite mysiga fåtöljer. Och så har jag själv satt ut två lampor och en växt för att designa lite själv. Men hur bygger man ett hus som mäklare? Det ska vi se nu. Ja, men då ska jag visa lite hur man gör, skapar ett hus då som mäklare. Så vi kan ta ett helt random hus. Alla som inte är ett hus från början kan man göra helt enkelt. Så det första man gör är att gå fram till dörren. För du, nu kommer du liksom välja den här blippen där det står gå in. Och så skriver du i chatten create house. Och sen ett pris på huset. Och nu är det väldigt fint område där pool och sådana där grejer. Precis bredvid Ann-Katrin. Så vi kan säga 4 miljoner helt enkelt. Ändå ett fint dyrt hus. Och det man gör då är att komma till den här menyn. Här så kommer du få välja lite olika typer av MLOs eller vad man ska säga. Och då kan du ta upp och ner med hjälp av shift och kontroll och sen byter du MLO med caps lock då. Eftersom att det här är ganska fint hus och stort så kan man ju ta något som är lite lyxigare. Till exempel den här. Och när du är nöjd med den då så klickar du enter. Nu har jag cinema mode på här i GTA, när så kommer det komma upp så här instruktioner hur man gör på allting, så ni behöver inte vara oroliga för det. Men då kommer man till det här, man flyger runt lite och ska markera ut själva tomten då. Så det, eftersom att det här huset så går jag runt till gränsen. Klickar en gång, där har satt ut en pinne där. Går jag till nästa gräns, som är här. Klickar ut där. Klicka nästa hörn. Oj, fint hus det här. Och sen sista hörnet. Så klickar på backspace då. Och nu har du då skapat det här huset. Och om du vill sälja det då så klickar du på G. Alltså visa hus. Då kommer du komma fram. Ja, vart det är någonstans. Taxes och sånt där. Och sen ett final price. Alltså det slutpriset då. Och det är då spelaren som, eller alla kunder ska gå fram och klicka G. Ifall de vill köpa den så kan de bara gå fram och klicka buy property. Men först så kan vi gå in och visa lite hur det ser ut då. Så då får du den här lägenhetsbyggnaden. Men eftersom att det är under marken så
ja, ser fönstren ut så här. För att ja, det finns liksom inte några fönster egentligen. Så det är ganska tomt från början, som ni ser. Så får man inreda det själv helt enkelt. Och jag ska visa hur man gör det alldeles strax. Men om vi säger nu att jag är en spelare. Så kommer jag fram då. Klickar G. Och mäklaren har visat mig huset och allting. Och berättar lite om området och så vidare. Och så klickar jag på Buy Property. Så då har jag köpt det här huset. Det kan jag göra då är att gå in i byggnaden. Och nu har jag istället tre olika alternativ. Så lämna, kamera och alternativ. Kameran kan jag använda genom att klicka H. Nu såg jag att det var spelare här utanför. Så då kan jag titta på, aha, oj, de är här utanför. Nu vet jag inte riktigt varför de är här, men vad är kul timing ändå. G, då kan jag välja att bjuda in spelare, ge nycklar till någon, ta bort nycklar, växla dörrlås, möblera, ställa in garderob och förråd och en liten typ av combat log knapp och sen och sälja huset då. Så då ifall man hittar något bra ställe så kan man ställa in garderob, så då hittar man ett bra ställe som man kanske tycker att garderoben ska vara. Nu har inte jag satt ut några möbler så det finns inget riktigt bra ställe. Men ja, vi kan bara ta ett exempel här då. Så kommer jag fram hit och klicka E. Då kommer det hamna en liten blipp här som gör att jag kan byta kläder. Och precis likadant med förrådsknappen. Så har du ett litet stash i ditt egna hus. Men jag ska visa lite hur man möblerar i huset. Så du klickar på alternativ. Möblera. Så kommer du komma in i en liten Sims-meny. Och här på sidan kan du... ja, sänka och höja volymen då. För att röra dig omkring så har du en informationsknapp här så du vet lite hur du kan göra. Men du rör dig genom att klicka F5 så kan du gå runt lite i huset. Men vi kan ju bara ta ett exempel på en möbel. Klicka F5 igen för att få fram musen. Ska jag ta och köpa en soffa. Den här soffan var ju ganska fin så... ja, jag kan välja en soffa som jag vill ha helt enkelt. Och då, den här tyckte jag var fin. Så jag klickar på den och så klickar jag Enter för att köpa den. Sen nu kommer lite hur man ska röra runt på alla möbler. Då använder du piltangenterna för ja, fram och tillbaka och sidan. Sen använder du Page Up och Down för att få ner dem till marken. Och så använder du F3 för att snurra på den. Så då håller du in F3. Den är lite långsam. Men det är det man får leva med. Så typ någonting åt det här hållet. Kan man kolla så att det blir rakt. Eller blev det väl ändå hyfsat. Kan man flytta bak den lite. Ifall det är här man vill ha tvn sen. Vart det här rakt. Helt okej tycker jag. Sen när man är nöjd klickar man Enter igen. Och så kommer du få upp. Är du säker på att du vill köpa det här? Så klickar du ja eller nej. Och nu har jag köpt varan helt enkelt. Och så kan du göra på väldigt mycket. Du har en hel meny här nedanför. Du kan använda kök. Om du vill ha en dröj badrum. Eller ja, vardagsrum. Eller sovrum då. Så det finns massa olika prylar helt enkelt. Och när du känner dig nöjd så klickar du upp i det vänstra hörnet på krysset då. Så fungerar det när du ska möblera. Sätt ut stash och sätt ut ja, en garderob. Sen finns det också en meny som mäklarna kan använda. Det är F6-menyn. Och här kan de lägga till ett privat garage till ditt hus. Så det de gör då är att ja, gå utanför ett garage om det finns. Och så klickar de bara på lägg till garage. Då kommer det här garaget vara kopplat till den här tomten som vi skapade med de här
ja, svarta pelarna, eller röda pelarna som vi markerade ut i början. Så det är bara personer som äger huset som kommer kunna använda det här garaget. Så fungerar det lite med mäklarfirman och hur du som privatperson möblerar ditt hus och hur du som mäklare skapar och säljer huset. Så det är lite kortfattat om hur det faktiskt fungerar. Tack för att ni tittade på denna video, så hoppas jag att ni går in på Unive nu och köper ert hus. Så hoppas jag att ni får en fortsatt trevlig dag.